Det är folk här. Jag trodde det var du bredvid mig. Volte, är du också här bredvid mig? Nope. Jag trodde det var du. Jag var helt hundra på att det var du. Nu är det någon som lejdar våran bil där bort. Kanske ska inte rola om det nu. I was still sick as night. Hade jag fastnat i fönstret hade jag nog kunnat komma till cover, men... Jag kände bara att Gilly i det här jävla vädret hade vi varit sett upp igen. Mm-hmm. Nej, fel nej. Ja. Var det inte din damm? Det var dumt, man bara egentligen. Tillräckligt. Mat är gott. Det här var en lustig. Vad nice som har. Om du är på dem. Slå min kill där då. Slå min kill. En av snubbarna är borta var packad. Tror ni kvar gräset där nu? Ja. Vänta mot den här vägen. Ligger på kanten här också. Jag hade inte haft några problem med att sätta de här skotten om man hade haft 8. Va? Jag hade inte haft några problem med att sätta skotten om man hade haft 8 gånger. Men se fan inte varit kul när jag landade. Men jag tar pumpar skott för skojs skull. Ja, jag har spärkt höger sidan här nu.
Jag går bak och lägger mig lite här så att inte vi träffar zonen igen. Fick bara en... Ja, den andra står på eget lön. Höger sida över den där jävla rampen som är det. Ja. Här du. Nice. Ja. Åh! Han körde fan rätt på mig. Nej man, du måste krypa, du måste krypa. Ja, jag vet, jag håller på. Jag undrar på att resta dig direkt, eller? Klarar jag mig ill eller måste jag medda, tror jag? Jag tror på springa så restar jag dig igen. Ja. Hello. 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 We are just in the... Yeah, knocked out, bro. Guy by the house, guy by the house. Yeah. It was you, shot me. I have med, so you have to do this. A lot of people for this mall, though. Don't see the guy. No, I think he went... Oh. Bad choice. Circle's coming too. I see a guy lying prone outside it, on the front side. Yeah, you should. Yeah, fine. Yep. I'm not getting that shot. Oh, there's another guy. Yeah. I'm gonna move. Yeah. Kinda wanna move into the circle though. Yeah, let's do it. There's some people over there fighting, so they should be occupied. Yeah. Do we have this tree? At least we know where they are. Yeah, we're not gonna have that tree. No. Shit. Next one though, but that's only one tree. Yeah. To share. Oh, I see a guy, 330, down by a rock. Way, there's also a guy on me. Oh. You lagging little shit. I almost shot you. Oh, gate bang. The rock east. I got a med first. Get a med. Yeah, me as well. You're safe though, right? Yeah, I'm safe. Keep you any little shit. Oh, keep me. Come out, I know you wanna. And you did. Nice, there's still one there. There's still one there. Yeah, still one. There's more at the rock. He has a car downhill. I'm heading up. Right, knocked me. M24. Yeah. We got the guy behind us. If we want to just go straight to 85, we can go back and get him. You have first aid, right? Yeah. Oh! Oh, yeah. Oh shit, they got both outsides. I'm knocked behind you. Wait, are we fighting three groups now? Yep. Typical. Very tactical. I love it. Knock the guy uphill. Yeah. As usual, I let him. Let him as far. The guy fell by a tree though. Yeah.
We still got the guy coming up our asses, I think. Probably. I have nade. Oh, do you have bullets? Yeah. I need some 762 badly. Oh. Thank you. I got a kill. Nice. I killed the guy. Fuck yeah. This is not inside the circle though. No. Two people left. Yeah, we got one guy down here. He's knocked. Got his body by the tree. Ah, there nice! We go. Nice! Fuck yeah!